letade efter hugg. Fröbergs passning går fram för Kinemin. Fröberg igen. Abbe Lundberg tar hand om pucken. Kommer av. Här kommer skott från Jonathan Andersson. Får hemma med första räddningen på en stund. Kommer av. Lägger in den och det är jättestrykt när Brandon Kinemin gör 1-1. Oj, vad enkelt och snyggt det såg ut. Komarovs passning, Kinemins direkt avslut. Lika på 1, 17-07. Ja, ett litet tryck här faktiskt. Man flyttar pucken i sidled och så där långa spelet bakom mål. Flyttar ut hela Skellefteå igen. Och sen så ser man, räknar inte, vrider inte på Skellefteå igen. Och sen så ser man, räknar inte, vrider inte på huvudet i Skellefteå när Komarov hittar in på spel på yta. Och en sopren, ja. Brandon Kinemin, ett jättefint spel. Kinemin lyfter in pucken i mål och det ska jag vara jätteglad för, med just passningsspelet, flytta från vänster och sen då att Komarov hittar det spelet. Snyggt gjort Luleå. Och lite oväntat att sätta ihop den här typen av spel. Jag har sett så många av den anfallen från något av dagen faktiskt, framförallt inte Luleå, så att det där kom nog för dem med 3 minuter kvar av andra. Väldigt, väldigt skönt för Luleå här. Lite att tro på. Och Brandon Kinemin som den här veckan förlängde med Luleå och gör sitt 16:e mål för säsongen. Norrbottningarna är i kapp. Mm. Det var rätt rolig sekvens där innan målet. När pucken är på vänstersidan så står Leo Komarov, ser att han åker bakom målet här nu. Jaja. Sen lyfter han högerarmen. Jag vill ha den, jag vill ha den! Jajamän. Och så dra isär. Och sen då ser vi också missförståndet eller den dåliga markeringen som är från en Skellefteå-spelare där. Men det är så. Långt stort lag, man tappar kontakten med varandra i egen zon och då kan det hända. Bra gjort av Luleå, så jag säger. Verkligen, som utnyttjar det. Forsfjäll lägger in den där, den kommer inte fram till Lassinantti. Joakim Lindström i nästa läge ner för Per Lindahl. Tyrväinen fångar upp den där pucken. Hänström, Jonathan Andersson. Tyrväinen, Olausson, Brännström. Sällgren. Olausson vinger i före, men Brännström tar pucken. Mycket Luleå nu. Fått energi, inspiration av målet. Brännström. Vad hittar han på där?